Är du en liten skitunge som önskar att ha en sån här Godzilla tisha? Ha! Det har du inte. Men det heter faktiskt Gucci det. För 515 gånger. Men en sak jag aldrig har tänkt på. Varför tänder de en tändare framför hans face när han ska bara Gucci det? Alltså gillar han eld eller vad fan är det grejen? Skitsamt. Nu kör vi. Tjena noobs och välkomna till Noobsters med mig Kapow Tapes. Idag har vi ett riktigt bra best comments. Vi ska snacka lite tv-spel med några dagisbarn som inte vet någonting om tv-spel. Jag vet inte riktigt. Men dessutom så har vi ju spelnyheter såklart. Men vi börjar med de där best comments. Det är ju valår här i Sverige, men det som diskuteras mest ute på nätet är den här pony-affischen. Ni går hem, vi läser upp era kommentarer på ett lite speciellt sätt. Ta bort pony-skiten. Du ska inte vara sur på My Little Pony. Det äger. Jag är inte sur. Och det suger. Varför i helvete tittar tonåriga killar på det när det är för små tjejer? It makes no sense. Och sen finns det 40-50-åringar som tittar på det. Alltså är det bara fel. Tonåringar, stjärna. Du är bara sur för att du inte kan vara en pony. Varför skulle jag vara avis? Din idiot. För du vill vara en pony. You mad? Bro? Håller med Wolfstar. LOL. Jag heter också Hannes. IRL. Jag vill inte vara en jävla pony. Din idiot. Jo, du vill vara rosa. Under inspelningen av det här så hettar det dessutom till lite grann. Så börjar ni ha. Ja! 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 Vad heter den här? Han tvekar först. Ja, det gjorde han. Xbox håller ju på att tjata om det här molnet som ska ge mer beräkningskraft till Xbox One. Upp till 3 Xbox ska finnas, ska liksom göra, finnas på det här cloudet. Jag fattar inte. För första, cloudet, fett töntigt namn, kallar det typ såhär Thunder Cloud eller någonting i alla fall. Hur som helst så kan det bli rätt bra. De kommer ju meddela mera information om detta på E3. Sen så har ju ett nytt Ghost Recon Phantoms kommit ut. Det är ett free to play eller ett buy to win verkar lite grann. Jag har inte spelat ännu. Förra Ghost Recon-spelet var ju lite så där tyckte jag i kontrollen och sånting. Men det är i alla fall ute nu. Det är bara att tanka hem. Det finns på Steam faktiskt. Sen så har EA annonserat den första Titanfall-turneringen där George truly är med tillsammans med Bromi och vi är captains för ett lag där och vi ska börja pracka och börja kanske rekrytera dessutom. Så vet ni någon som är riktigt bra på att spela Titanfall så är det bara att tuna in när vi har lite practicing livestreams helt enkelt. Kommer bli rätt fett. Clash of Titans heter turneringen. I vilket program i Sverige stoppar man in ett klipp där två personer nästan hånglar och dessutom dagisbarn? Såklart är det ju Noobsters. Det är dags för detektivtips. I dagens detektivtips var vi ju tvungna att fråga barnen om hur deras föräldrar har det med spelen. Men brukar era föräldrar spela något spel då? Ja! Är era föräldrar bra på att spela något spel? Kanske! Men nu är det så att ni får ofta spela spel när mamma och pappa behöver vuxen mys? Och lite bara lite för sig själva, eller? Nej! När de kanske inte har tid med sånt, helt enkelt. När de har massa barn. Ja. Det är inte så kul att vara vuxen, tänker jag. Ja. Kontentan av det här avsnittet är ju att man inte ska skaffa barn helt enkelt. Och om man väl råkar göra det, se till att ungen föds 13-37 så är det i alla fall någonting coolt att skryta med. Veckans Play Gamers är Miso the One. Han kör massa Minecraft. Riktigt mysigt att kolla på. Hans kanal borde ni kolla in nu. Ah, alltså herregud, vad är det med folk och deras jävla ping nu för tiden? Alltså vi försöker skjuta pilar på mig, yes. Nu är det så att den här lilla pluppen på den där röda grejen med den här gråa som har redan laddats där håller ju på att ta ända ut till höger där. Så att jag vet, det är bara tre gång ett förra avsnitt av Noobses liksom. Så tävlar ni över medan jag håller på att ladda till Facebook när jag håller på att chatta med den snygga tjejen på Instagram. Så ni kan kolla liksom förra gången avsnitt, vad vet jag. För det är dags att likea, prenumerera och så syns vi på fredag. Ha det så fett, tja då!
Boom!